tänker att du gör lite mindre volt efterhand och så försöker du känna att du kan bibehålla galoppen. Lite kvickare, du känner att redan blivit lite lång. Så du är faktiskt åt andra hållet lite, att när du ska behålla energin. Ja, då bra. Ännu lite mindre. Du vänder den lite mot skänken. Det är lite för lite. Du kände liksom hela tiden hålla kontroll över att det inte känns svårare. Då har du för lite energi i förhållande till voltens storlek. Så du känner att det liksom bara... Precis som när man närmar sig ett hinder, så de sista sprången så blir det lite mer avstamp från backen. Och det behöver du känna här också. Inte rinna iväg, bara liksom avstamp. Att du får mer energi i rumpan. Så ja, jätte. Nu kan du börja vända lite mer. Kortare språng, de är fortfarande för långa. Först korta, sen vända. Först korta, sen ja, bra. Stadig kontakt, uppe. Ja, högertygen. Högertygen gör halvan. Högertygen gör halvan. Lite mer. Dramatik. Ta det lite till dig. Högertygen. Ja, höger armbåge. Rätt. Sitt emot. Rätt. Nu går den emot. Bra. Och så gör du några språng till. Håll lite huvudet. Ja. Det är det bästa hon har gjort. Det var riktigt bra. Du kände, där hade du plötsligt liksom balans. Och det vände ändå liksom mycket. Nu kan du rida på kvartslinjen. Och så försöker du göra liksom något 90 graders hörn någonstans. Jämn hand. Vänder lite mycket sista språng, men riktigt bra. Här, du kan prova igen. Våga ta ut höger hand om du vänder för mycket. Ut höger hand. Så ja. Precis. Så. Känner du? Ja. Då kan du inte liksom springa iväg för mycket åt sidan. En till. Och det kan du göra liksom samtidigt som du gör en halvhand. Så tar du också ut handen. Så ser du något. Det här ska inte röra ner den. Jo, den stänger av sig varje gång när knappen stänger av. Bra, uppe. Mycket bra. Nu gör du på diagonalen. Uppe. För det är också där de liksom tycker det är tungt, så vill de ju sätta ner huvudet. Du gör du halvklovet. Uppe. Känn att den inte dyker. Gick det lite ifrån högerhanden. Bra. Och ur. Bra, utom första liksom språnget där du inte hade någon riktig startpunkt. Byte på kortsidan. Rid den till väg nu. Precis. Du känner att det är lite samma som du gör sen när du samlar. Ja. Att ibland böjer du och så tänker du inte på att du måste också kontrollera den utsidan. Så ibland nästan kunna tänka att jag ska kunna ha den vänsterställd, men ändå gå på högervolt. Ja, bra. Där är du högerrundan, där du känner att du har en bra kontakt. Känn att du nästan kan ha den nästan vänsterställd, bara för att känna vad som händer. Och du kan få in den där vänsterbyggen lite till. Så ja. Alltså egentligen är den bättre där. Vänd lite till. Så du liksom får använda vänsterskänken lite längre fram. Precis, längre fram. Ja. Han är borta. Uppe. Bra. Lite kortare och lite kvickare. Lite kortare språng och lite kvickare. Vända framdelen. Rätt. Och galopp. Uppe. Bra. Ja. Bra ändå att du håller honom uppe. Sitt. Våga styra honom. Rätt. Duktig. Uppe. Ja. Det gör ingenting att du tar upp handen. Man behöver lite hjälp från dig där. Känn att du har fokus runt centrum. Så du känner var det här börjar gå ut. Rätt. Eller om du rider ut det också. Korta språng. När du kommer in liksom där han samlar sig mer så släpper du iväg lite. Håll ihop språnget. Ja! Håll ihop språnget. Känner du? Ja. Liksom inte bli rädd för samlingen. Bra. Galopp. På högerskänken. Och håll ihop. Liksom våga fortsätta vända även när du säger till den med högerskänken. Så ja. Bra. Rid ur. För det är då den behöver hjälp. Du får också tänka dig liksom att tygen och skänken, det är en hjälp. Nu kan du rida så här lugnt resten av livet. Nu ser vi att du kan. Ja. Det är bra. Ja, men då har du det. Du gör det antingen härifrån eller där det är från. Ska
ett sånt här hörn först förresten. Som du gjorde i andra varvet. Alltså glida innanför långsidan och så vänder du. Så känner du igen att han är lite stadig, precis, att han tål att ta i. Inte att bli stark, men att han liksom håller sig uppe när du tar fatt i honom. Lite för mycket högerställd. Du måste känna att han liksom är på vänster tyg. Jag vänder lite själv. Du känner varför osamlad. Då behöver du kolla lite mer. Lite mer frågor som man säger innan du vänder. Där var det mycket bättre. Sitt. Det ska kännas som du får upp manken mot magen när du börjar närma dig. Manken mot magen. Manken. Ja! Då känner man också att man behöver rida. Mycket bättre. Känner du skillnaden? Nu kan du rida ända ner och så gör du piruetter på diagonalen. Du känner, det är inte alls ingenting. Bra! En gång till. Sista. Tänk kortare tårtbitar eller mindre tårtbitar. Mindre tårtbitar. Så, gör inte att gå långsamt. Så! Bra! Bravo! Rätt. Du kände där var långsam men hade balans. Och galopperar. Och då behöver de inte ha så himla kvick galopp. Men här måste han ju stärka sig också, för då kan han vara lika fin i det här. Exakt. Och här får han mycket mer trygghet. Ja. Om det är svårt så går man inte på lina snabbare utan man försöker gå långsammare. Ja. Jag gör nog snabbare. Det är nog Du mer. väljer snabbare.